Välkomna igen ska ni vara till Digitala Västerbotten och till seminariespåret Det hållbara och smarta samhället. Här i eftermiddag ska vi adressera dealbreakerfrågor kan vi väl säga om framtiden. Utanförskap och delaktighet i en digital värld och vardag. Vad är det och vad gör vi? Nästa tema är upphandling och cirkularitet som motorer för omställning. Är det möjligt? Och i sann corona-anda så är vi utspridda över landet här i digitaliseringens tid. Jag sänder från Stockholm och Hornsgatan, SKR:s huvudkvarter. Anna Johansson heter jag och till vardags så jobbar jag med digital tjänst för ekonomiskt bistånd, också känd som Svetek. Och till min hjälp har jag mina kollegor i chatten som heter Tove Lövgren och Jessica Rök. Ni kan möta dem och varandra i chatten. Kommentarer, sidospår, små tankar, stora tankar, skriv, det blir roligare så. Och har ni frågor som ni vill att vi tar upp så letar ni efter handsymbolen, ask-funktionen. Så skickar ni in frågorna där så tar vi hand om dem. Men nu så, nu kör vi. Vi börjar med en tvåstegsraket om digitalt utanförskap med demokratiaspekt. Sen blir det en kort paus vid klockan 3. Övergår det till digital delaktighet i praktiken. Med kollegor som region. Rum 3. Men nu ska jag kalla in kollegorna här, Anders Nord och Elin Wihlborg, som är de två Zlatan-proffsen på demokratifrågor. Och jag lämnar ordet och bilden till er. Tack så mycket, Anna. Jättekul att vara med er här på Digitala Västerbotten. Och vi säger hej till er alla i Västerbotten och kanske några som har anslutit från andra län i landet. Jag heter Anders Nord och jag finns på demokratisektionen på Sveriges kommuner och regioner. Digital delaktighet och digitalt utanförskap är ett område som jag har jobbat med under många år och jag har varit förbundet och är förbundets representant i DigiDels samverkansledning som är väl den nationella plattform som gör väldigt mycket tillsammans med er som jobbar inom biblioteksvärlden för att öka den digitala delaktigheten. Men med mig idag har jag också Elin Wihlborg. Elin, du är ju professor i statsvetenskap. Varför är du intresserad av det här med statskunskap? Jag säger fel varje gång, men du är ju intresserad också av de här frågorna. Varför intresserar du dig för det här? Ja, jag tycker det här är supercentralt för att statsvetenskap eller statskunskap, jag tycker man kan säga båda delar, Anders. Det handlar ju om hur vi förstår att offentliga relationer fungerar i samhället, vetenskapen om staten. Och den här vetenskapen är ju inte bara teoretisk och sånt här som jag bakom är här att vi skriver böcker om det. Utan det är ju kunskapen att fungera tillsammans i samhället. Och när vi bygger ett allt mer digitalt samhälle så måste vi hitta nya sätt att funka tillsammans. Vi måste ta med oss våra traditionella sätt att vara med och påverka och fatta beslut tillsammans. Skapa transparens i det offentliga och förstå vad våra skattepengar går till. Och då är det superviktigt att alla kan vara med. Även om man inte vill vara med jättemycket så måste det finnas möjlighet att engagera sig politiskt och också förstå hur politiska beslut tas. För att vi ska ha tillit till varandra och systemen. Vad ser du att för problem som vi står inför idag inom det här området? Då, bygger vi upp onödiga hinder? Och är det andra utmaningar vi behöver ta oss an? Det är väldigt många utmaningar. Och den här tekniken griper in i princip i allt vi gör. När vi möts så här eller när vi går till ICA och handlar och ska leta reda på senaste produkten. Eller jämföra priser på något. Eller ta reda på när bussen går. Eller hur vi sorterar våra sopor. Eller i princip allt vi gör så gör vi idag med hjälp av sån här teknik. Vi har telefoner i fickan och paddor och böcker. Ja, allt möjligt till vår hjälp. Så att det är klart det här griper in i allting som handlar om demokrati och delaktighet också. Och problemet här är att, eller ett av alla problem eller utmaningar är att vi kan använda den här tekniken på så himla många olika sätt för att lösa typ samma problem. Och då blir det mycket svårare att stötta och hjälpa och hitta det här som är det gemensamma. När man bara rör sig i den fysiska miljön så tar man sig an problem på mera snarlika sätt än vad vi gör när vi gör digitala. Ser att det finns
någon risk här att de som gillar teknik och teknikutveckling springer lite för fort i förhållande till de som då är ansvariga för de mer politiska systemen kring det här, att just se till att alla får vara med, att det blir rättssäkert och så vidare? Absolut. Och det är en jättestor utmaning att framförallt att de som gör teknik kan ju se lösningar som man själv tycker det här vore en smartare sätt att göra en sak. Men det funkar ju bra också om vi säljer det till några stycken. Liksom. Vi kan väl gå och titta på den här bion om det är på ett nytt sätt. Men när vi ska göra offentliga tjänster så måste de ju vara tillgängliga för alla och på lika sätt. Liksom opartiskhet är liksom en kritisk fråga för att vi ska göra offentliga saker. Och det har också visats i stora studier som man gör vid Göteborgs universitet som handlar om quality of government, alltså kvaliteten i den offentliga styrningen. Att det som människor upplever att där vi hanteras precis lika, det man också har man störst tilltro till. Och därför gäller det att tekniken verkligen signalerar det här. Att vi har möjlighet att alla kan nyttja det här på samma sätt och på samma utrymme. Det ska inte vara en massa trösklar om svåra inloggningar, speciella krav på programvaror eller teknik. Apropå det du var inne, du nämnde här tröskel. Och jag vet att du har ju också en liten trappa som vi tänkte visa här alldeles strax. Som också leder oss in på det här. Vad är det som gör att man av olika skäl faktiskt vill och ta steget till att engagera sig? Ska jag lägga upp den trappan? Ja, men det kan vara ett bra sätt att förklara det här som vi pratar om nu. Den här trappan har utvecklats av forskningskollegor i Holland där man har gjort stora studier under många år med att försöka förstå vad är det som gör att människor faktiskt kliver över det här som man pratar om, en digital divide. Att man inte är avgränsad och utanför. Här blir det då tydligt att på första trappsteget för att klara av att kliva upp där, då måste man vara motiverad. Man vill kunna lösa problemet oavsett om det handlar om att ta reda på hur man betalar en p-avgift när man kommer till en ny stad till exempel med en app. Eller att man vill vara motiverad att faktiskt ta reda på vem sitter i den här barnomsorgsnämnden som vi kan vara med och påverka om hur förskolorna är utformade i vår kommun. När man är motiverad och vill lösa det här problemet så gäller det att man har tillgång till teknik som funkar. Att man vet hur man loggar in och hur det här funkar och hänger ihop. Sen på tredje steget först så kommer själva kompetensen att förstå. Om jag ska betala för den där P-appen, då ska jag ladda ner appen, jag ska ha mitt betalkort, jag ska ha registreringsnummer på bilen, jag ska veta vart jag är på kartan, massor med saker. När jag har kompetens att klara av alla de grejerna, då kan jag använda det och undvika att få p-bot just den där dagen på ett nytt ställe. När jag hör dig berätta om det här, då inser man ju ganska snabbt att här räcker det inte med en kurs eller ett datakörkort eller något annat. Det här kräver mycket mer. Ja, och framförallt så är det ju så att det här är ju väldigt situationsbetingat. När du ska parkera bilen och springa iväg på något helt annat så har inte du tid att tänka på att jag skulle ha gått en kurs. Utan du är ju i en helt annat sammanhang. Du ska ju bara fixa att du har betalat för bilen där du behövde lämna den för att göra whatever du ska göra. Och det här innebär ju att den som man tror har ganska hög digital kompetens kan ju väldigt lätt hamna i sådana här sammanhang. När du kommer till ett nytt ställe till exempel eller du har bytt bil. Jag råkade ut för jag hade min mammas bil för ett tag sedan och så skulle jag parkera den. Då funkar ju inte min Pia. Nej, och jag kände mig extremt exkluderad, slutade med att jag fick köra runt tills jag hittade en parkering där jag kunde betala på ett annat sätt. Hur tänker du att man, om vi nu tänker att vi jobbar i en kommun eller en region och kan vara förtroendevalda som fattar beslut om utvecklingen, vad är det vi behöver tänka annorlunda för att liksom göra det lättare för våra medborgare som faktiskt har rätt att få vara med och få allting att funka? Det är väldigt viktigt att man skickar med de här aspekterna när man designar problem. För den som designar har ju normalt väldigt hög egen användarkompetens. Men att man ska kunna tänka bort det. Och sen ska man inte säga att vi vill ha de här lösningarna med teknik som det ofta handlar om. Utan faktiskt backa till det lägsta steget när man beställer. Vad är det för problem vi vill att vi löser i människors vardag med det här? Och i människors vardag men också i olika strukturer i samhället är jättebra p-appar, för det finns inga parkeringsautomater där det ligger mynt som de kan få för sig att slå sönder för att vilja stjäla pengarna eller något sånt. Eller man kan följa upp och se vart är parkeringstrycket hårt och då kan vi följa upp det och se, vi kanske kan bygga mer parkeringar i just det här området. Men den här trappan, den har jag förstått när jag läser också här nere, att den har ett ursprung från Holland, visst är det så?
Ja, precis. Det sa jag när du la på bilden att det är faktiskt holländska kollegor som har byggt den här på ganska mycket studier de har gjort. Och då fokuserar ju de egentligen på de här sociala ojämlikheterna. Men när jag pratar om det så lägger jag ofta till det här. Och det är ju ett mål som man kan fundera på. Var kommer det ifrån? Har de suttit där och klurat ut någon formulering på kammaren? Nej, det här är faktiskt vad som står i vår grundlag som är målet för all offentlig verksamhet. Att det offentliga ska värna den enskildes personliga, ekonomiska och kulturella välfärd. Så vi ska tänka på att det ska vara ekonomiskt och effektivt. Men det ska också funka att man förstår det. Alltså vi bildar normer och vi förstår varför betalar vi för parkering. Varför parkerar vi inte hejvilt och som i Italien. Det är liksom våra parkeringskultur. Och så handlar det då slutligen också där om den sociala välfärden. Att vi ska känna oss att vi klarar av det här. Och vi mår gott av det och växer som individer. Jag tänker ett viktigt perspektiv i det här också är som slager mig ganska ordentligt här när man tittar på det här. Många pratar ju om att det digitala utanförskapet, ja det är de som är 80 plus, alltså det är något det växer bort. Men så visar det sig att det är ju inte riktigt så, för att du och jag kan känna oss hyfsat digitala här och just nu. Men vem vet hur det är om vi skulle sätta oss om ett år igen, då har ju säkert massa saker som har hänt. Och ni har tittat också väldigt mycket på de som är ganska nytillkomna hit till Sverige också som har andra typer av problem. Ja, och det är väldigt viktigt att tänka på att när vi använder den här tekniken och vi tar första steget med att vara motiverad så gäller det också att förstå vart ska man vända sig när man har de här problemen. Vad är det för skillnad på att Försäkringskassan till exempel tar hand om vård av barn men det är kommunen som sköter barnomsorgen? Det här kan vara ganska svårt att förklara och förstå. Så att även om man kan tekniken så måste man också ha väldigt mycket samhällskunskap för att förstå och lösa olika offentliga uppgifter. Och sen använder vi också ganska mycket utav vårt fackspråk i våra tjänster som vi gör för våra medborgare. Att man bör kunna rätt mycket, som du säger, om hur en kommun eller en region fungerar för att förstå vad det är man ska förväntas göra. Ja, och ibland använder vi liksom internt offentligt språk, brukar man säga så, kommuner och myndigheter och sådär. Men ibland så låter vi också de som utvecklar de här tjänsterna plocka med sig ett språkbruk som kommer med när man ska sälja saker och e-handel och sådana grejer. Då får vi med sånt här att det kan stå på webbsidor, mina sidor. Vi har ju ett exempel på det. Ska vi slänga upp det? Ja, hinner vi det? Ja, det hinner vi. Vi har ju snygga bilder här. Vi har ju gjort vårt lilla kommun Mittköping. Nu ska vi se att den ska ha den där. Som vill jobba med digital utveckling. De är väl duktiga i Mittköping, är de inte det? Absolut, och det här bygger ju på att vi har varit inne och studerat väldigt många kommunala hemsidor och analyserat dem. Och så Anders hjälpt oss att skapa Mittköping. Och Mittköping säger precis som många andra kommuner att just det här med en enklare vardag är kommunens mål. Och det är det ju. Men hur gör vi att det blir smartare och hållbarare även för dem som lever och verkar där? Och när man ska logga in på Mittköping, som i många andra kommuner, då ser det ut ungefär så här. Man kan använda Telias eller bankens ID-system. Men det innebär ju att du har inte bara en relation med kommunen, utan du måste faktiskt ha en relation med banken som tillhandahåller bank-ID eller Telia som ett företag som tillhandahåller andra former av e-legitimation. Och då behöver man, om vi återvänder till grupper som är ganska nya i Sverige eller de som kanske bara här på besök, som jag mycket gästforskare och studenter som är gäster här på universitetet till exempel. Du måste ha ett personnummer för att komma in. Du måste veta hur du loggar in och måste ha den här relationen med banken och klara av ganska avancerade saker. Oavsett om du har det här bank-ID i datorn eller telefonen. Hur ska vi tänka här då? Det här är inte lätt, för vi vill ju också att vi ska veta vem som är vem. Ja, självklart så vill vi i många lägen identifiera oss, men vi kanske också ska vara lite försiktiga med hur mycket behöver vi legitimera oss på i olika lägen. Behöver det varje gång vi betalar med Swish till exempel om vi går på en julmarknad som vi kanske gör nu ganska mycket på helgerna. Här pågår ju en hel massa utredningar, både den här så kallade betalutredningen men också om socialförsäkringssystemen. Och jag är ju forskare som kan tillhandahålla en mängd underlag om de här problemen. Men det är faktiskt en väldigt politisk fråga som politikerna bör och faktiskt måste ta i för att vi ska få hållbara och tillitsfulla relationer framgent. Ja, här fortsätter vi att fara omkring i Mittköping. Här finns ju sådana typiska bra tjänster som biblioteket eller när man behöver se planer. Alltså hur det fysiska området i kommunen utvecklas som faktiskt är en väldigt kommunal fråga. Och här har vi exemplet nu på mina sidor som jag var inne på. Där det liknar väldigt mycket när jag är inne och handlar till exempel. Jag köper julklappar igen på en plattform
det jag varit inne för, så kan de spara mitt bankkort eller vad handlade jag förra gången. Eller om jag beställer mat kan jag göra det. Men här är det ju faktiskt inte så att vi är kunder och kan checka ut och liksom begära samma sak. Utan allting som det offentliga tillhandahåller är ju faktiskt testat mot våra behov. Och här fördelar vi gemensamma resurser. Så att det är inte så att man faktiskt alltid kan få vad man begär. Jag skulle må jättebra med en personlig assistent ibland. Idag har ju Anders hjälpt, det är ju toppen här. Men på de här hemsidorna så är det också väldigt vanligt att vi pekar på att vi ska göra samproduktion. Alltså att vi förväntar oss att den som brukar tjänsten inte bara ska vara motiverad och kunna använda den, utan faktiskt göra en hel del av jobbet själv. Man ska lägga in en massa data om sig själv, adressuppgifter, personnummer, andra siffror, koder, inloggning, komma ihåg sina lösenord. Allt det här kräver ganska mycket av brukaren. Och särskilt om man är inne i de här systemen någon enstaka gång eller kanske tar år emellan och du ska komma ihåg hur man gör och systemen kanske har ändrats. Det här är egentligen inte så himla effektivt. Men man tror på myndigheten att man sparar mycket pengar. Och då lägger man ut det här på människor som inte riktigt klarar det, blir osäkra, känner en viss frustration. Kanske inte har den här digitala kompetensen eller samhällskompetensen. Och då har det visat sig att biblioteken spelar en superviktig roll här. För att hjälpa människor med att förstå både det digitala och samhället. Och visst ska vi få höra lite om biblioteken. Det har varit ju en sån här fantastisk P3-övergång, Elin. För att nu ska ja, vi se har ju övat. Om vi har med oss Anna Solén från Lycksele. Anna, är du med oss? Så kom in. Jag är här. Ja, då får du slå på din kamera så ska vi se att vi får med dig också i bild här. Jag ser mig själv i bild. Härligt, vi ser dig också. Välkommen tillbaka. Okay. Spännande, jag ser inte Anna, men det... Vi ser varandra, så jag tar hand om Anders. Ja. Det är jättebra. Fantastiskt. För ni är ju en region där ni har jobbat just mycket med det här, att nå ut till människor och hjälpa dem just där de möter problem och utmaningar i sin vardag. Ja, och vi tänkte, du Anna, du finns ju på E-rum i Lycksele. Och vad är det du möter utifrån det som vi har pratat om? Vilka har medborgarna för problem när de kommer till er? Och vad är det för kompetens som saknas? Ja, jag jobbar utifrån Digcoms ramverk som säger att det är 5 kompetenser som man behöver jobba med för att bli digitalt kunnig. Så att jag tycker ju att man ska ha mer kurser och man ska också få ett mandat på biblioteket att det är vi som ska jobba med det här. För vi måste på något sätt besluta vem ska stå för den här digitala kunskapen och livslånga lärandet. Det finns inte något sånt beslutat än. Det är bara så att vi har tagit på oss det. Och vem ska betala för det? Och vad ska vi hjälpa till med? Vad ska vi inte hjälpa till med? Så vi har inte kommit så långt där ännu. Elin, när du hör Anna här, och det här är något som vi hör ofta när vi möter kollegor som jobbar just inom biblioteksvärlden, att medborgare kommer med frågor som egentligen inte har alls med den kommunala kompetensen att göra. Hur ska man göra? För man vill ju hjälpa till. Ja, och det är ju just den här frågan med samhällskompetens som jag fångat den i. Och här tycker jag kanske vi till och med ska ställa oss frågan, behöver medborgare veta det här? Ska de känna till? Eller ska vi faktiskt hjälpas åt och se till att vi skapar trygghet för människor och förståelse, att man vet att det som utmanar dem i deras vardag, att det tas på allvar. Och jag skulle nog vilja säga så, fast jag vet många kommuner som resonerar precis tvärtom. Och sätter en ganska tydlig gräns och säger att vi ska inte vara inne och tassa på andras ansvarsområden, för vi vill inte att andra aktörer är inne och hjälper till med våra kommunala tjänster. Till exempel så backar man alltid när det gäller bank-ID och skickar till banken. Men det kanske kan vara långt till närmaste bankkontor om det ens finns något. Idag visar det sig att nästan var tionde kommun saknar ett bankkontor. Och det är ju väldigt mycket mer påtagligt i region än i storstadsregionerna. Man backar också i många kommuner från det som är statliga myndigheters ansvar. Till exempel Försäkringskassan som är den vanligaste, CSN. Och andra myndigheter, man ofta har kontakt med Arbetsförmedlingen till exempel. Här så har vi under lång tid pratat om utmaningarna och behoven av att faktiskt skapa en offentlig förvaltning som möter människor där man är i vardagen. Och den digitala tekniken har ju rent tekniskt de möjligheterna att ha en baksida som koordinerar och samordnar. Men medborgaren eller brukaren möter ett annat gränssnitt. Men i Sverige är vi ju inte alls där. Hur möter ni, hur gör ni andra när de kommer och vill ha hjälp med saker som egentligen då inte ligger inom ramen för ert uppdrag?
Försöker ni bara hjälpa till så mycket det går, eller hur? Ja, jo, det är ju lite sista instansen på något sätt. Och jag har inte nekat till någon typ av hjälp förutom när det handlade om medborgarskap för barn. För då var det lite juridiska faktorer där som jag inte ville ge mig in på. Men jag är ju ofta som ett språkrör. Vi använder ju besökarens mobil och ringer upp och legitimerar oss mot myndigheterna. Och sen tolkar jag lite grann vad personen vill veta och vad myndigheterna ska tala om för någonting. Hur ser du på det här? Så vi var inne lite grann på det här med att kompetensen att som beslutsfattare när man kanske inte är en bit ifrån den vardag som du och dina kollegor befinner i det och ser liksom vilka lösningar man ska hitta. Finns det också ett kompetensgap kring de här frågorna internt i en organisation? Ja, tyvärr är det väl så lite grann att ju högre upp man kommer så har man kanske inte riktigt den här insikten. Man tror att man ska ladda ner Facebook så är man digitalt kompetent. Men det handlar ju väldigt mycket om att få bli inkluderad i samhället, att få vara med på alla samma villkor som alla andra. Och då behöver man ju lära sig det först. Och nu tänker jag att ta chansen här. Nu riktar jag mig till alla er som är förtroendevalda, som är ledare som följer här samtalet. Ta tillvara på den kompetens som finns på era bibliotek när ni ska utveckla era digitala tjänster. Gå ut och prata med dem, bjud in dem som arbetar, som möter dem som har det svårast i samhället. För har man med sig det, gör det lätt för dem. Då blir det ofta lätt för de flesta. Det är ungefär, vi brukar säga Elin, att det är ungefär som när vi bygger hus. Då har vi regler på att vi ska ha ramper för dem som har funktionsvariationer som behöver komma upp för att komma upp till en port. Men det är ju bra för alla. Om jag kommer att dra på en pirra eller en barnvagn så är det bra för mig också. Och lite grann samma sätt behöver vi tänka på när vi utvecklar våra digitala tjänster. Så där behöver vi lyssna både på våra medarbetare, inte bara de som är superanvändare utan de som jobbar i verksamheterna. Men också med de då som kan och möter de som har det svårast. Så där, då är vi tillbaka och hoppas ni är med oss och som har följt oss här. Vi fortsätter samtalet kring digital delaktighet och vi kan jobba med de frågorna och där har vi också med oss Elin. Men nu ska vi släppa in Anna igen. Är du med oss, Anna? Hej! Ja, det här är en märklig upplevelse för jag ser inte dig i bild men jag vet att alla andra ser dig. Så jag ser Elin, men, men Anna. Ta oss med och berätta vad ni gör kring de här frågorna på er rum i Lycksele. Så varsågod. Tack. Då ska vi se här om vi kan få upp. Så, ser ni? Men slå på bildspelsläge så ser vi nog ännu mer. Om du får upp. Det är bildspelsläge faktiskt. Okej. Okay. Ja, jag ser de i vänstermarginalen. Det kan ju vara en sån här tvåskärmsinställning. Mm. Men kör du. Jag kör. Ja, Anna Solén heter jag, är digital handledare i Lycksele kommun. Och det började ju som ett projekt som finansierades av EU, Region Västerbotten och kommunerna Åsele, Storuman och Lycksele. Från och med 2020 så är en permanent service här i Lycksele kommun. Och jag vill ju då handleda och ge inspiration och kunskap om den digitala världen. Och jag började med ett bord, två stolar och en dataskärm och sen så satt jag alldeles vid entrén vid biblioteket så att jag kände att det började bli svårt med integriteten där. För det är mycket lösenord och bankfrågor. Så att jag fortsatte handledningen inne på mitt kontor. Men nu från förra veckan så blev det faktiskt klart här på biblioteket. Då har vi byggt en vägg. Så nu har jag ett helt rum som vi kan använda till mindre kurser, handledning, barn ska kunna programmera sina robotar där på golvet. Det ska finnas en teknikvägg där man kan testa trådlös skrivare, trådlösa högtalare, Chromecast och så vidare. Så det ser jag verkligen fram emot. Så det har hänt mycket från den där två stolarna och bordet i början. En vanlig sak
som fortfarande återkommer, det är ju det här att man kommer med en ny mobil i sin låda och vill ha mobilt bank-ID. Och då tror ju många att det är bara att ladda ner appen och köra. Men som ni kan se här så har det delats upp på 5 dagar. Först kanske man saknar koden till SIM-kortet så vi kommer inte in. Måste man hem och leta rätt på det. Dag 2 när de kommer, ja då har vi inget e-post så då måste man skapa ett nytt konto. Eller så har de e-post och har ingen aning vad det är för lösenord. Då får man, det tar ju minst 1 timme. Och sen dag 3 då kan vi ladda ner appen. Men då har banken skickat kunden till biblioteket men de har ingen internetbank. Så då måste de till banken först. Och dag 5, om de kommer ihåg säkerhetsdosan också, då kan vi aktivera det hela. Så ingenting går snabbt och enkelt. Och det här är ju bara en app. Det finns ju massor med appar. Och jag märkte ju snart att det räcker inte med problemlösning. Man måste berätta om den digitala världen. Till exempel, var kommer internet ifrån? Det är ett stort problem för många fortfarande när man har kurser. Att man kan inte ladda ner en app för att man inte har wifi på och uppdatera apparna. Så att det jag tänkte, jag måste ju berätta om det här med den digitala världen och ge ett kontext. Och då hittade jag det här ramverket, EUs ramverk DIGCOMP. Det här var 2018 och var ganska nytt. Nu är det ju ganska etablerat i Sverige och bland annat biblioteken har ju en utbildning som heter Digiteket som baseras på de här 5 kunskapsområdena. Anna, ja? Jag vet inte, nu vi är ju en ny plattform här och ja. Nu kom du fram till DIGCOMP-sidan där, precis. Okej. Nu vart det bättre. Såg ni den innan då? Nej, det har vi nog inte sett de bilderna, tror jag inte. I alla fall inte jag, men jag ser ju inte sändningsbilden på det viset. Men nu, kör vidare här från DIGCOMP. Okej, jag får... Precis, jag ska ha den styrs av den. Okej. Är det tillräckligt stort för att ni ska se? Vill ni ha större? Nej, det där tror jag blir bra. Mm. Kör så. Så det jag sa innan, det var ju det här med att man vet inte var internet kommer ifrån. Så man får liksom börja där. Det var den sliden. Och det jag hade innan, det var ju det här att det kan ta 5 dagar, 5 träffar innan vi har kommit i mål med bank-ID. Så att det är inget som går snabbt och enkelt. Så de här digitala kurserna då, de kan ju då ge en bas så att säga. Det finns ju olika nivåer på den här, men första och andra nivån på inom de här områdena är ju, tycker jag, en baskunskap. Och så jag körde ju ganska hårt med det här med kurserna. Jag började med att lägga ut intresselister. 60 personer ville gå i kurs. Jag delade upp dem i 2 grupper och for runt som en liten skottspole däremellan, för varje person behövde ju personlig hjälp med just sin mobil och hitta inställningar och så vidare. Så nu har jag faktiskt bara kurser i grupper som är max 5 personer. Och så har jag kortat ner tiden istället. Och det blev ju ganska mycket aktiviteter här från Lycksele. Här kan vi se på Kungliga bibliotekets statistik att vi ligger som på plats 6 i landet när det gäller handledning och kurser och föreläsningar. Och då börjar jag tänka igen att det kanske inte riktigt här en liten stad som Lycksele ska ligga och konkurrera eller ha samma statistik som Stockholm. Men så då tänkte jag att nästa steg måste ju bli att skapa en lärplattform. Där man kan då, där jag kan jobba mer uppsökande och hitta de här som inte är ett dugg intresserade av det digitala. Och de som är lite kunniga kan komma på en föreläsning och sen jobba hemifrån med övningar. Så det är nästa steg i det här. Och den här trappan måste jag visa, den är ju bara så rätt. Motivation kommer först. Och det är allt för många tyvärr som säger, de tycker de är dumma och de skäms och så vidare. För att, men de har ändå tagit sig till Erum för att få hjälp. Och det är ju så tråkigt. Hade vi mobiler som helt plötsligt skulle, allt skulle stå på singalesiska, då skulle inte vi vara så digitalt kompetenta heller. För det är ju språket också, teknikspråket som man inte riktigt har tillgång till. Och tillgång, då tänker jag dels att man kan använda den här digitala teknikväggen på, i e-rummet för att lära sig olika tekniker. Men också låna av oss om man behöver, för att alla har ju tyvärr inte en speciellt modern mobil. Och färdigheter, det är ju något som vi hela tiden jobbar med här. Man får träna.
Och för seniorer så är det ju det här sociala att få träffas. Just nu efter pandemin har det faktiskt varit ganska känslosamt när man får träffats igen. Medan när jag hjälper kanske grundvux på lärcentrum och skicka in CSN, då ska det vara snabbt och det ska gå. De behöver bara se hur man gör, så är de nöjda. Så jag hoppas ju att den här användningen är ju någonting som vi bidrar med här. Men som sagt, det är ju fortfarande väldigt mycket stammisar som kommer. Och min vision är ju att nå alla de i Lycksele kommun som har behov. Och sen, vem ska betala för det här? Det här är en rapport, biblioteket som medborgarkontor. Det är ju faktiskt kommunala medel som betalar för att de ska kunna logga in på sin bank. För över pengar, använda Swish. Det är biblioteket som betalar för det, kommunen. Ska det verkligen vara så? Och den här rapporten tar ju upp lite av det. Och listar, bibliotekscheferna listar ärenden som de inte tycker hör hemma på biblioteket. Jag har ju hjälpt till med allt utom turistinformation på den här listan. Men jag har svårt att se hur vi skulle kunna inte hjälpa folk med det här. Och sen har jag också tittat på vad kostar det egentligen. För man tänker, ja men det kostar ju att utbilda folk och ha en digital handledare. I Storbritannien så har man faktiskt räknat på det här. Och för varje pund som man investerar, så 2028, då har man fått tillbaka 15 pund. 63 miljarder pund förlorar man varje år på grund av att de inte har digital kunskap. Så nog 17 kan man tjäna pengar på det här, det tror jag. Och så tänker jag också att kommunen behöver tänka lite utanför boxen. Till exempel så vet jag att vi i kommunen har mobiler som vi tycker är för långsamma eller slöa. Och då lämnar vi tillbaka dem och köper en ny. Och då får man 10 kronor för att destruera den här. Kan vi inte då få behålla de här mobilerna och sälja dem för 10 kronor då till de som inte har råd med en hyfsat bra mobil? För den här cirkulära ekonomin, då ska man ju utnyttja någonting så länge som det går. Och det är något som absolut inte går idag juridiskt. Men varför inte? En annan sak som jag tänker på. Jag fick besök av en nyanländ med en pappa med 4 barn. De hade fått bostad och börjat skola, men de hade inget internet. För det får man inte om man inte har personnummer. Skulle då inte kommunerna kunna låna ut en mobilrouter så att de här familjen inte behövde betala 2000 i månaden för internet? Ja, det är många sådana idéer som jag tänker på nu, att det finns. Kommunerna måste bli lite mer, tänka utanför boxen kanske. Och de kommunerna måste bestämma, ska vi betala för att hjälpa banker och myndigheter? Kommunerna måste också bestämma hur mycket resurser man ska lägga på det här. För att vi lever ju på stärkta bibliotek, EU-medel. Men, och sen då, om det här ska bli livslångt lärande, hur finansierar man det? Till Anna, så här långt. Vi fick en fråga som jag tror passar direkt till dig. Där. Lars Lundmark som frågar, hur ser det ut med målgrupperna som har deltagit hos dig och er? Har du någon bild på det? Så där, liksom, jättebra du kan, liksom, fråga. Ja. I projektet skulle vi vända oss till seniorer och nyanlända. Men jag har ju massor med målgrupper som jag vill jobba mot. Det är barn och unga och säkerhet och digitalt skapande. Arbetslösa. Absolut. Och sen vet jag också när jag pratade med näringslivskontoret att de hade en social mediekurs för entreprenörer. Men det var flera som inte kunde gå för att de inte hade basala kunskaper om data då. Så att det är många målgrupper. Vi har ju precis fått en ny kollega här som ska jobba med tillgänglighet. Så att målgrupperna finns det massor av. Jättebra, tack Anna. Och då ska vi ta och ha med oss Johan Sundlöv också då, som finns på regionbiblioteket. Hej Johan. Hej. Då är du välkommen att berätta lite grann om det arbete som ni gör inom regionen. Varsågod. Tack så mycket. Jag ska dela också och se. Syns det där bra? Ja, då kör vi. Ja, men digital delaktighet i praktiken utifrån ett regionalt biblioteksperspektiv tänkte jag prata lite, göra några nedslag i. Johan Sundlöv heter jag som sagt och jobbar på Regionbibliotek Västerbotten. Och en sak som jag tänkte på
är ju det här digitalt först med användaren i fokus, som är det var en nationell satsning med fokus på kompetenshöjning inom digital kompetens för folkbiblioteken. Och det här var en satsning som gick i mål förra året efter 3 år. Och jag tänkte göra några korta nedslag i några av de satsningar som vi gjorde då. Och då är det bland annat Digiteket som Anna pratade om också, som också nu lever vidare efter projekttidens slut. Plattform för digital fortbildning som är framtagen för de som jobbar på bibliotek. Och där har folkbiblioteken i Västerbotten och även i landet i stort själva producerat artiklar och kurser. Och även vi själva på regionbiblioteken har producerat en del. Och här kan de som arbetar på bibliotek ta del av inspiration, artiklar och webbaserade kurser. Och fokuset här ligger på att hur man kan bemöta de behov som bibliotekens användare har. En samarbetspartner under Digitalt först, det var Wikipedia. Och tillsammans med Wikimedia Sverige så fördjupade vi kunskaperna i källkritik bland annat. Och då genom att både lära oss bidra till och läsa Wikipedia-artiklar. Och det här var någonting som också vi gjorde på liksom folkbiblioteken både i Sverige och i Västerbotten då. Och en annan satsning som vi gjorde, det är någonting som vi kallar för prosumentbibblan, med fokus på medie- och informationskunnighet. Det är ett mobilt makerspace-satsning med fokus på just det här med delakultur och hur vi kan lära tillsammans i alla led, allmänheten, folkbiblioteken, regionbiblioteken och så vidare. Och i det här så ingår just nu 3D-skrivare, virtuella verklighetskit, podcastutrustning, programmerbara robotar och så vidare. Och det här är idag ordinarie verksamhet. Och en del av prosumentbibblan, det är det här som har blivit som en avknoppning. Det är en idé från Nors bibliotek där vi tillsammans med dem har tagit fram gamla samiska brädspel i ny skepnad. Där det gamla möter det nya och där man då skriver ut spelpjäserna på 3D-skrivare. Något annat som vi också gjorde, det var att vi jobbade med innovationssprintar och tjänstedesign med 2 prioriterade målgrupper i bibliotekslagen. Personer med funktionsnedsättning och personer med annat modersmål än svenska. Och då tog vi bland annat avstamp i rapporten Svenskarna med funktionsnedsättning och internet och kognitiv tillgänglighet på bibliotek. Och det handlar ju mycket om det här som vi har varit inne på tidigare också nu idag, om att de digitala tjänsterna som finns idag behöver bli bättre när det gäller tillgänglighet för bland annat de i bibliotekslagen prioriterade målgrupperna. Så någonting som vi gjorde var att vi bland annat då, tillsammans med de här målgrupperna kikade på vilka behov och möjligheter som finns att göra just det. Och en av de rekommendationer från den slutrapporten från det arbetet, det var just att tänka inkluderande först, att vända på perspektiven. Hur skulle till exempel en bibliotekswebb kunna se ut om vi utgick ifrån personer med kognitiva funktionsnedsättningar i, och hur mycket av detta som skulle liksom fungera för alla då. Sen såg jag den här artikeln i Dagens Samhälle förra veckan. Det är Jonas Söderström, författare och UX-strateg, expert på digital arbetsmiljö, som jag tyckte satte huvudet på spiken. Just det här som vi har varit inne på också, att du som beställer digitala tjänster tar större ansvar. Och då pratar han bland annat om det här, att vi har ju ofta talats om digitalt utanförskap, och det första man kan konstatera det är att ordet är galet. Just det här att det pekar mot individen som då, som man säger, har ett utanförskap. Men att problemet ligger inte hos individen utan hos de som skapar de produkter och tjänster som inte är tillräckligt enkla att använda och inte är inkluderande. Och han knöter mycket till just det här också, som att som den här inbillade normalgruppen som har visat sig bestå av unga vita män, vilket i sin tur beror på att de som bygger i allt för stor utsträckning också är just unga vita män. Men en annan satsning som vi också gjorde under Digitalt först, det var att låta bibliotekscheferna gå transformationsutbildningen Dig Journey. Och ett stort tema som vi identifierade under den utbildningen, det handlar om vikten av en ständigt pågående omvärldsbevakning samt att se kompetensutveckling som verksamhetsutveckling.
vad är liksom strategiskt bäst för folkbiblioteken? Vi landade också i många diskussioner i frågan om folkbiblioteken är lärande organisationer. Och så det här. Ja, men vi pratar en hel del om just att det är fortfarande många som har bilden av att bibliotek inom situationstecken bara är en plats där man lånar fysiska böcker. Så pandemisommaren 2020 så funderade vi tillsammans med folkbiblioteken på hur folkbiblioteken trots restriktioner skulle kunna nå ut med sitt utbud och framstå de digitala tjänsterna. Och en arbetsgrupp från 5 kommuner och regionbiblioteket byggde då en kampanj som fick namnet Ditt bibliotek slutar inte här. Kampanjen både sågs och hördes på nyhetswebbar, i radio och lite överallt. Och framförallt så lyfte biblioteken den på sina digitala skärmar och på webbar och så vidare. Och kampanjen som gick ut på att medvetandegöra medborgarna om alla de e-tjänster som biblioteken erbjuder också hemifrån. Och jag fick frågan i ett annat sammanhang om vilka effekter en väl genomförd digitalisering på folkbiblioteken skulle kunna vara. Och då svarade jag så här att folkbibliotekens uppdrag är det som driver digitaliseringen i samhället i relation till demokrati, inkludering och ökad tillgänglighet och att skapa förutsättningar för att medvetandegöra för allmänheten hur de kan påverka biblioteksverksamheten och att ge makt att kunna ansvara för sin egen data och digitalisering istället för att vara liksom i inom situationstecken företagens klor. Sen tänker jag också mycket på vilka ord vi använder och att till exempel använda sig av ordet förbättringsarbete istället för förändringsarbete som har en liksom mer positiv klang. Och sen även det här med att utgå kanske från, som jag sa tidigare, om samhällsutvecklingen och människan och deras behov och att utgå ifrån känslor istället för teknik och digitalisering. Just det här hur man kan sätta guldkant på tillvaron genom att förhöja eller fördjupa sig i ett befintligt intresse och att då använda sig av tekniken för att lyfta det. Vi håller till exempel på med en HBTQ-diplomering både internt för vår egen verksamhet och externt för folkbiblioteken i Västerbotten. Och där håller vi precis på nu på att se över vilka möjligheter som finns att använda virtuell verklighet i relation till HBTQ-frågor. Att till exempel kunna ta del av en Pride parad för den som av olika skäl inte har möjlighet att vara med och liknande. Och just det här integrerade är väl någonting som vi pratar mycket om, hur bra det blir när det kan integreras i befintlig verksamhet och lyfter den ytterligare. Precis som exemplet med de samiska brädspelen tidigare också. Och vi har också dragit igång en podd de här senaste 2 åren där vi också ser podden heter Regional biblioteksstrategi, och där har vi verkligen sett att hur bra det har blivit som ett regionalt verktyg att prata om bland annat digital delaktighet. Så avslutningsvis, lyssna gärna, den finns där poddar finns. Tack. Stort tack, Johan. Du visar upp ett väldigt stort smörgåsbord av insatser och aktiviteter. Elin, är det någonting särskilt som du liksom slås av här, både när du har lyssnat på Johan och på Anna? Hej, hör ni mig nu? Ja. Vad bra. Stort tack till Anna och Johan, fantastiska berättelser, och så viktigt det här är som ni jobbar med ut och möter människor och verkligen omsätter det här. Jag tycker Anna pekar verkligen på hur lång den här resan är och hur många steg det är för att nå fram på den här trappan, även om man är väldigt motiverad som brukare eller människa, som personer som kommer till er. Och här tror jag att vi behöver vara ännu tydligare att vi verkligen bygger ett samhälle där det finns utrymme för alla. Och många har till och med svårt att ta sig till biblioteket. Har man misslyckats i skolan så har jag mött många människor som säger att bibliotek, det känns som skolan igen. Där vill jag inte gå in riktigt. Och här tror jag att vi har stora utmaningar. Så det Johan berättar om här är att med en helt ny teknik komma ut och nå nya grupper och liksom finnas tillgänglig. Det känns ju som ett jättefint komplement. Och jag blir så glad, för jag har ju varit med på andra delar i det här digitalt först och sett andra verksamheter, även om inte just vi har mötts, tror jag inte, under den här processen. Så visar ju du på att hur det kan bli så många olika saker av samma satsning.
Och det tycker jag är jättehärligt. Så jag hoppas ju bara nu att ni två får verkligen att det finns möjligheter att fortsätta att jobba med de här frågorna. Och faktiskt utveckla och jobba tillsammans med kollegor och känna hur ni kan lyfta i det här stödet. Och för er som är politiker och tjänstepersoner i andra verksamheter som lyssnar till det här idag. Ta verkligen med er vad Anna och Johan berättar. Att här finns det en verksamhet som stöttar allt möjligt ifrån att få skolan att fungera som den där familjen som behövde internet hemma. Till att faktiskt få personer med HBTQ-utmaningar eller som känner ett socialt utanförskap för att man inte riktigt tycker att man passar in. Att de också kan få stöd och hjälp genom de här verksamheterna. Så att ni adresserar ju i princip allt det offentliga jobbar med, men ni möter i helt andra situationer. Och när människor inte kommer till er för att de passar in på en specifik åtgärd, utan för att de själva tar ansvar och vill växa. Så jag blir riktigt varm i hjärtat av att höra vad ni berättar. Tack. Och jag skulle vilja lägga till ytterligare ett sånt här stalltips till er. Det är ju att i och med att era bibliotek, på samma sätt som ni som har medborgarkontor, också är ytor, arenor där väldigt många medborgare kommer och får hjälp och stöd i olika frågor. Och kanske inte de som vi vanligtvis möter. Så ta chansen också då när ni ska leverera och presentera, publicera, lansera era nya digitala tjänster för medborgare. Sätt er ute på biblioteket under vissa tider från verksamheterna och förklara och berätta om era nya tjänster så att ni får in input från dem som och hjälper dem som har det svårast. Och det skapar ju också helt nya kontaktytor för er att få lära av dem som faktiskt är de som har det svårast med de digitala lösningarna. Så kan ni göra ännu bättre lösningar framöver så att det inte bara blir precis som du sa, Johan. Det här är något som bara tas fram av väldigt mycket unga vita män eller som vi har ägnat oss åt väldigt mycket när vi sätter ihop såna här grupper i våra verksamheter, så tar vi ofta med de som är superanvändare. För dem blir det jättebra tjänster, men för en sällananvändare kan det bli väldigt svårt och då tappar vi ju nyttoeffekterna av det här, utav den förändring och den utvecklingsresa som vi gör för att möta de utmaningar vi måste möta, eller de utmaningar vi står inför för att möta dem och ta hjälp av digitaliseringens möjligheter på bästa sätt. Så att det finns ju många ställen att vända sig till, precis som du sa, både Johan och Anna här. Hör av er till er som finns då på, lokalt i Västerbotten. Det finns material säkert hos dig, Elin, på högskolan som är mer forskningsinriktat. Vi på SKR har en hel del material nu som ligger under området demokrati och styrning. För vi har ju haft en överenskommelse med regeringen under ett par års tid där vi har tagit fram mycket material kring digitalisering i största allmänhet som är värt att kika på. Det finns 5-6 webbkurser som kan vara intressanta som bara tuta och köra. Så hörni, nu har klockan precis slagit 15:25 här och då är det dags för oss att sätta stopp. Och jag ska se, har vi Anna med oss? Anna Johansson, är du kvar? För du ska ta över nu och snart är det dags för ett nytt gäng här och då blir det en annan spännande fråga som blir det sista passet. Visst är det så? Ja, jag tackar så jättemycket och jag tar med mig en fråga här, den andra om återbruka mobiltelefonen. Ska vi se vad upphandlingsexperten som vi ska träffa här efter pausen, vad hon säger om det. Så nu tar vi 5 minuter och så tackar jag så mycket så ses vi alldeles snart. Då var vi tillbaka här. Jag har med mig Karin Peru som är upphandlingsstrateg och ordförande i en expertgrupp för cirkulär upphandling. Och så har jag också med mig Lars, nu ska jag tappa det namnet, Sandström. Lars Sandström, hej! IT och digitaliseringsstrateg i Umeå kommun. Både de mjuka och de hårda frågorna. Och det här kommer att se som en fördjupning på det som Karin Nyberg pratade om i keynoten. Upphandling och cirkulärt tänkande. Hur gör man för att skapa tillväxt och inte skada? Utan förändring, är det möjligt? Så jag lämnar ordet och bilden till dig, Lars. Varsågod. Tack så mycket. Då ska jag ta och dela fönstren här och vi tar tillbaka den här stämningsfulla bilden då och börjar med den. För det är ungefär så det ser ut i Umeå idag, förutom att det är lite moln på himlen.
Jag som sagt, jag jobbar som strateg på kommunens IT-avdelning och jag har ju jobbat i branschen sedan 1985 faktiskt. Kommer från IT-sidan och gått över mer mot verksamhetsutveckling, arkitektur och mer åt IT-hållet igen kan man säga. Så att jag täcker väl ganska brett perspektiv. Kopplingen till hållbarhetsperspektivet har väl först kommit på senare år och där är jag ju en lekman så att säga. Och det jag ska göra idag, det är väl egentligen en berättelse, det berättar en berättelse om Umeå kommuns policy för hållbar IT och digitalisering. Och det är ju en policy som är tagen på allra högsta politiska nivå och den handlingsplan som vi också har jobbat med, eller aktivitetsplanen också. Och vi är en grupp som har jobbat tillsammans sedan 2017 med det här. Och nu på senare tid så är vi lite mer tvärfunktionella i kommunen och vi har numera med även våra miljöingenjör i det här arbetet. Och vi jobbar ju numera också mer tydligt mot de här 17 globala hållbarhetsmålen. Jag tänkte bara börja i det här perspektivet att inom IT och digitalisering så har vi ju förstått att det är viktigt att ha ett hållbarhetsperspektiv. Jag ska återkomma till det. Men det är ju förstås inom många andra områden man också har hållbarhetsperspektivet. Till exempel att återvinna material i bilar och inte bara använda jungfrulig plast till exempel. Även inom hur man investerar och ska ha avkastning på sitt kapital har man ju också hållbarhetstänket. Här ser man ju helt klart att det är som Kristina Sundin Jonsson sa i sitt inledningstal att hållbarhetsarbete kan ge konkurrensfördelar också. Vi har en vision i vår policy i kommunen vad det gäller hållbar IT och digitalisering. Den är då att genom att arbeta aktivt med hållbar IT och digitalisering vill Umeå minska miljöpåverkan, förbättra arbetsmiljöer, ta ett utökat socialt ansvar, öka effektiviteten och sänka kostnaderna. Och varför är hållbar IT-digitalisering intressant för Umeå? Och det är för att vi vill ju inte att IT och digitalisering ska vara solitära när det gäller att koppla mot kommunens övergripande mål. Och där är ju två av de tre målen är ju väldigt kopplat mot hållbarhet och miljö och klimat. Mål 1 och 4 här då. Och mål 5, det handlar ju om att klara kompetensförsörjning. Och ni känner igen det här med att förbättra arbetsmiljö och ge bättre medborgarnytta. Då ska de möjligheter som den digitala transformationen innebär vara förstahandsalternativet för Umeå kommuns verksamhetsutveckling. Och här ser vi verkligen att målen slår ju både mot hållbarhet, miljö och även mot digitalisering och verksamhetsutveckling. Och det är ju intressant. I programmet så fanns det med en liten cliffhanger, eller vad man ska kalla det. Att kan det vara så att hållbarhetsperspektivet driver utvecklingen eller är det tvärtom? Och vi får se om vi kommer tillbaka till det i slutet på den här presentationen då. Sen har vi en liten läskig bild också här med kring som får dig att tänka lite grann kring vad som händer med våra elektroniska produkter när vi har slutat använda dem, just därmed att de blir ju faktiskt avfall. Och det här är från Accra i Ghana. Jag tänkte berätta lite grann kring vad vi har gjort i vår handlingsplan som bestod av 7 punkter och som jag avrapporterade till politiken i maj i år. Att vi har bidragit till en miljöriktig och korrekt skrotning, återvinning, återanvändning av kommunens elektronik. Och det gör vi genom att återanvända skoldatorer, att återanvända administrativa datorer och att vår returmarknad, returbutik, återvinner och skrotar överbliven elektronik via partners på marknaden. Vi säkerställer att miljömässiga krav finns med i varje upphandling och där jobbar vi då med de här 3 områdena. Och vi har också säkerställt att krav gällande socialt ansvar finns med i varje upphandling av IT-produkter. Där har vi med de här olika områdena som ska finnas med då i våra upphandlingar. Vi förlänger livslängden på datorer som jag var inne på och annan utrustning i enlighet med målen. Och då köper vi in produkter med något högre prestanda för att säkerställa längre livslängd då. Och jobbar också med lite dyrare kanske, men batterier som har längre livslängd.
Vi har förbättrat informationen på internetet om de lösningar som Umeå kommun tillhandahåller om videomöten. Och det satte vi lite press på oss själva egentligen, att se till att vi var bättre förberedda för att kunna ha digitala möten. Och det såg vi under covid-året 2020 att antalet Teams-möten ökade med nästan 13 000% i Umeå kommun. Och sen har vi andra mötestekniker också, där ökade markant. Och så har vi infört kortsystem för alla större skrivare i kommunen, så att inte utskrifterna går direkt ut, blir utskrivna och hamnar i en kö. Man måste aktivt gå bort till skrivaren och logga in och skriva ut. Och det gjorde också att man sparade 3 miljoner pappersark som aldrig skrevs ut, sånt som man hade skrivit ut i onödan annars. Vi har infört digital post för ett system, och där kan vi då skala upp också i kommunen successivt via mina meddelanden. Nu har vi en ny handlingsplan eftersom den här var avslutad i maj, och där jobbar vi då med ett smart och uppkopplad stad. Där ser vi att det finns en win-win, både att vi blir mer digitala och att vi kan jobba med hållbarhet. Samma sak när vi har en digital tvilling av staden, där vi kan göra kopia av Umeå eller stadsdelar med hjälp av data och simulera och bli interaktiva på kartor till exempel. Vi jobbar vidare med IT-hårdvara och hur vi ska hantera mobila enheter i framtiden. Vi ser också att e-underskrifter, automation, RPA, e-arkiv är sånt som kopplar både mot digitalisering och hållbarhetstänk. Samma sak inom socialtjänsten med distanstillsyn och medicinrobotar. Och vi tittar på hur vi ska bli bättre på att kunna sälja vidare och återanvända produkter hos vår returmarknad också, till exempel med e-handel. Och vi ser också att vi kommer ju aldrig klara av det här själva, utan vi kommer att behöva samarbeta och hitta samarbetspartners. Både i regionen men också hos privata leverantörer och andra som kanske kommer längre än oss i de här frågorna. Åtminstone inom vissa delar. Och går vi tillbaka till funderingen då, kan det vara så att hållbarhetsperspektivet driver utveckling eller är det tvärtom? Där ser vi att när vi har kommunens datorer, att de återanvänds och säljs på returmarknaden, så är det bra för miljön. Vi får ju mindre tryck på nyproduktion och invånarna får ju tillgång till billigare alternativ, och det gynnar ju digitaliseringen i samhället. Och det här med resfria och digitala möten bidrar ju till effektivare arbetssätt och utveckling av digitalisering, och det är ju också bättre för miljön. Vi tittar på digital post, så blir det en effektivare hantering. Vi får göra förbättringar för miljön och vi ger ju mycket bättre service till våra medborgare. Så sista sidan. Umeå kommun har haft fokus på hållbar IT och digitalisering sedan 2017. Policyn inbegriper ett cirkulärt tänkande och vi har många aktiviteter som har genomförts. En ny handlingsplan finns och hållbarhet driver utveckling, men det kan också vara tvärtom, tänker jag i alla fall. Och politiken visar ju väldigt stort intresse för det här. Slut. Hej, otroligt spännande att höra hur långt ni har kommit med ett arbete kring cirkulär upphandling och IT. Jag heter Karin Pedu och jag är upphandlingsstrateg på SKR och också ordförande för expertgruppen cirkulär upphandling under delegationen för cirkulär ekonomi. Och jag tänkte prata lite om vilka frågor delegationen jobbar med och berätta även lite. Och berätta även om några pilotfall. Då är det lite bredd i fallen och vi kommer faktiskt där komma in på det här vi hörde tidigare om återbruk och mobiltelefon faktiskt. Och sen så kommer vi titta vilka frågor vi jobbar vidare med här i expertgruppen, och slutligen tänker jag nämna något om ett nytt lagförslag som är ute på remiss. Ja, delegationen för cirkulär ekonomi är ju då inrättat av regeringen för att stärka samhällets omställning till en cirkulär ekonomi. Och delegationen fungerar som ett rådgivande organ till regeringen och identifierar vad som behöver göras och kommer upp med förslag. Och det är ju en otrolig förmån att få chans att
uppmärksamma hinder mot en cirkulär upphandling, cirkulär ekonomi, och utveckla dem och faktiskt se att regeringen tar det vidare. Och det är alltså delegationen då som tar det vidare från expertgrupperna. Och alla expertgruppernas slutrapporter finns att läsa på hemsidan. Och regeringen har också en nationell strategi och också en första nationell handlingsplan för cirkulär ekonomi. Vi jobbar både i pilotfallen, jobbar efter den här, och även i expertgruppen så jobbar vi utifrån den här modellen. Och det kommer från en handbok som Nederländerna tagit fram. Så vi har fått tillstånd att publicera den här. Och överst så ser vi 5 målsättningar, och under dem så ser vi då olika strategier för att nå dem. Och om vi går på mitten som exempel, förläng livslängden på produkter, då identifierar vi genast de här frågorna om garantier. Att i befintliga avtal kanske inte garantierna gäller för återbruk. Och då kan man ju tänka framåt att faktiskt framgent upphandla på det sättet, att ställa sådana krav. Sen kan det skapas helt nya tjänster och jobb med avtal om underhåll och reparationer. Det är väldigt vanligt inom möbler att man har det här. Uppgraderingsbara produkter. Det är ju som vi ser det som händer med bilindustrin. Att själva hårdvaran kan vara densamma, men man kan uppgradera den via mjukvaran. Där kan man fundera, är det möjligt med medicinteknik i större utsträckning? Design för ökad livslängd jobbar ju nästan alla områden med. Det som är markant kan vi ju se. Man har jobbat jättelänge med regionerna, med sjukhustextil, att man tittar, tar man bort vissa knappar eller kragar eller fickor, så kanske ett plagg håller i dubbelt så många tvättar, i 100 tvättar istället för 50 tvättar. Så det är ju ett sätt då att öka den. Och vi såg från Umeå-exemplet också att batterier med förlängd livslängd är ju ett sätt. Och möjligheter till underhåll och reparation. Och där finns ju även EU-arbete om att det ska finnas. Man har kommit en bit med vitvaror, att det ska finnas reservdelar. Modulär förändringsanpassad design. Vi ser det inom byggandet. Vi ser hybridsalar inom sjukvården etc. Avtalade incitament för ökad livslängd. Och där kan man också tänka sig att behöver vi köpa mobiltelefonen? För då står vi ju där med behovet att hantera nästa liv, så att säga. Man kan tänka sig att vi köper den som en tjänst, och då helt plötsligt så har vi satt ett incitament för leverantören att öka livslängden. Som det är idag så bygger det på att sälja så många som möjligt, men om vi istället köper mobiltelefoni som tjänst, så ligger det i leverantörens intresse att ta fram varor som håller kanske 10 år istället för 2 år, och man kan byta ut delar. Vägledning från tillverkare för en optimal användning. Det kräver också då att man förvaltar och tar hand om produkterna för att öka livslängden. Det var bara ett exempel, och ni ser de andra. Det här finns på vår hemsida, får ni jättegärna gå in och använda. Och det är tanken för upphandlare att kunna, utifrån det upphandlingsföremål man har för handen. Det är inte möjligt att göra alla mål på en gång, men man kan välja de målen som är mest lämpliga för just det här upphandlingsföremålet. Och så får man då hjälp med strategier. Och den här expertgruppen var faktiskt ursprungligen referensgrupp till ett resursprojekt. Och då hade vi sån här spread på pilotfallen där man ville upphandla cirkulärt. Vi hade restmaterial, vattenrening, entreprenad för el och ventilation, avfallshantering då, kortlivade plastmaterial och avfallshantering, långlivade PVC-material, lastmaskiner, skyltar. Malmö stad var som gjorde den, och möbler hade vi 4 olika deltagare som var med, och cirkulära arbetskläder. Och det vi hade var faktiskt också en leverantör som hade just affärsidén att rekonditionera och sälja återbrukade mobiler och ville sälja det till det offentliga. Märkligt nog så här har vi också en attitydförändring att jobba med, för att de arbetstagarna inom det offentliga ville inte ha återbrukade mobiler, så att de gav upp det offentliga som kund och valde att rikta in sig på den privata marknaden istället. Utmaningar som lyfts är ju framförallt
i nästan alla olika branscher och i alla projekt så är det ekonomin. Cirkulärt blir dyrare för oss. Det är fortfarande alldeles för billigt med jungfruligt material. Man kan se på en sjukhusrock, det kostar mer att sy en knapp än att beställa 5 nya rockar. Så det här är ju en enorm utmaning med ekonomin. Så det är en fråga som expertgruppen tittar vidare på. Tid för uppföljning också, svårt att få till. Det är lite samma sak där, svårt att få verksamheten att orka att göra omställningslimmade organisationer. Och det ska, vi vill göra enkelt då för beställarna till återbruk. Och här är några som också lyfter att man har ett material det inte finns avsättning för. Det vi har expertgruppen presenterade i sin rapport 2021 som ligger ute var återvinningscertifikat för plast. Och det handlar om att idag är det kanske ett av de vanligaste kraven som vi ställer i upphandlingar. Det ska vara exempelvis 40% återbrukad plast. Problemet är att vi kan inte verifiera, vi kan inte titta på plasten och se om den är återvunnen eller inte. Det är precis samma sak med el. Man kan inte säga är den här elen grön eller inte. Och det riskerar då att dels strida mot lika behandlingsprincipen. Och också då faktiskt gynna oseriösa aktörer framför seriösa. Så där är det viktigt att vi faktiskt erbjuder ett sätt, hittar ett sätt att kunna följa upp och se om plasten är återbunden eller inte. Det här var med i delegationens förslag till regeringen. Och Naturvårdsverket har några uppdrag som de arbetar vidare med. Det är också svårt att hitta varann, för de leverantörer man har haft innan är kanske inte alls de som hittar de här nya innovationerna på de cirkulära utmaningarna. Så hur kan man träffas företagen som har nya produkter som de upphandlande myndigheterna behöver? Och där vill vi underlätta med det här. Det är ett tema som ryms inom innovationsupphandlingsarenan. Och det har regeringen gett ett uppdrag då till upphandlingsmyndigheten Vinnova och PRV där man särskilt nämner cirkulär ekonomi och cirkulär upphandling. Och det finns olika matchningsfunktioner då man kan matcha, göra behovsanalys hos upphandlande myndigheter och matcha mot en stor mängd startup-företag. Cirkulär deklarationer, det är också att kunna veta, få information. Dels då om det är återvunnet och också de olika beståndsdelarnas livslängd, om de är olika, om de kan bytas etc. Och här tänker vi att det ska vara enkelt att göra rätt och det ska vara enkelt också för upphandlare att hitta det här. Och även för leverantörer att kunna dela med sig de här så man inte behöver göra det på olika sätt. Till 290 kommuner, utan då ska man använda redan insamlad information, ensa och standardisera och lägga till det här till EPD, alltså miljövarudeklarationer, och lägga till det. Och det här kommer vi fortsätta, lyfter vi fram nu i den rapporten som vi jobbar med nu och kommer utveckla under 2022. Och den andra frågan som jag sa, det är ju just det här att det är oerhört dyrt med återvunnet, återbrukat och återvunnet jämfört med jungfruligt. Eller så kanske det är som så att det är orimligt billigt med det jungfruliga, att man inte alls internaliserar den faktiska kostnaden för miljön och hälsan. Och därför funderar vi på, kan det vara relevant med ekonomiska styrmedel för att differentiera mellan jungfrulig plast och återvunnen? Och då kan vi säga, om vi tittar på momsfrågan så har vi en harmonisering inom EU. Så vi tror att möjligaste vägen är att faktiskt verka för om man vill ha en sänkt moms då på återvunnet. Att det bör samordnas inom EU för att inte skapa nya handelshinder. Däremot nationellt så jobbar vi ju med punktskatter. Så det skulle möjligtvis kunna vara så att man har en punktskatt på jungfrulig plastråvara. Men inte då återvunnen eller återbrukad. Som alltid, vi måste ha tillförlitliga system och standarder och hur vi beräknar. Och det är svårt att göra tills vi har tillförlitliga system på marknaden. Så vi måste först säkerställa att vi har de här systemen på plats. Sen har vi i pilot
fallen så har de lyft att vi har väldigt mycket, att det finns väldigt mycket medicinteknisk utrustning för hundratals miljoner ute i regionerna som man inte vet om man får sälja vidare. Och där behöver vi titta om det är dels kunskapshöjande åtgärder som behövs, men också finns det begränsningar i regelverket, grossist, distributör, produkt, producentansvar etc. Och även frågan om hur man på kommunens anläggning kan främja mer återbruk. Ja, då ska vi se. Har jag någon minut till eller är det dags för frågor? Någon minut till, då kan jag bara nämna. Vi har ett lagförslag. Remisstiden går ut sista januari och om det går igenom riksdagen så kommer det börja gälla alltså redan 1 juli 2022. Så det är ganska kort om tid som man ska vara redo för det här. Och det är den gamla vanliga bör-paragrafen vi har haft, alltså en möjlighet har vi haft idag att ställa krav på miljö. Sociala arbetsrättsaspekter. Nu kommer det en hel del nyheter. Det första är att den upphandlande myndigheten ska beakta klimat vid alla offentliga upphandlingar. Alltså klimatet får en särställning. Därutöver ska den upphandlande myndigheten även beakta miljö, människors hälsa, djuromsorg, sociala arbetsrättsaspekter. När det är relevant med hänsyn till upphandlingens syfte. Så ett ska-krav att beakta. Men med någon form av relevansbedömning. Och slutligen också så ska man besluta om riktlinjer för hur dessa intressen ska beaktas. Och riktlinjerna kan man säga, här är ju en fantastisk möjlighet att få en röd tråd genom hela styrningen från de övergripande målen, budgetprocessen och att det slår igenom ända ner till de enskilda upphandlingarna och att det också rapporteras tillbaka så att man faktiskt får koll på hållbarhetsarbetet och inte tappar upphandlingsfrågan där. Klimatet finns en något, vad ska man säga, något abstrakt och kanske lite nördig definition. Hela klimatsystemet och dess inbördes samspel. Det står också att ett annat sätt kan vara att ställa krav på produktens livslängd och upphandla redan använda eller återvinningsbara produkter. Det står inte återvunna utan återvinningsbara, men det är ett exempel. Men här ser vi i alla fall att här tolkar vi som att det cirkulära perspektivet kommer in faktiskt under klimatet. Vi kan också se att de övriga, vad är då miljö? Ja, miljö är det som inte är klimat, till exempel ekosystem, biologisk mångfald och naturresurser. Och frågan om naturresurser är ju också, berör ju också cirkularitet. Och människors hälsa, det handlar om både fysiskt och psykiskt, till exempel näringsinnehåll i måltider, gifter och miljöer. Och djuromsorg, att djur ska skyddas mot onödigt lidande. Exempelvis också krav på ansvarsfullt antibiotikaanvändning som också handlar om människors hälsa. De går i varandra här. Och sen de sociala arbetsrättsliga är de vi har haft innan, så det är ingen nyhet där. Slutligen så tänkte jag bara berätta att vi på SKR tillsammans med ADDA och regionernas kansli för hållbar upphandling har tagit fram en webbutbildning och målgruppen är bred. Alla som på något sätt berörs av hållbar upphandling. Politiker, beslutsfattare, upphandlare, hållbarhetsstrateger, jurister, avropare, inköpare, beställare och alla som vill veta lite mer. Det är först en liten introduktion på 5 minuter. Det finns en liten film också som man kan titta på om man vill bedöma om det är intressant. Och sen så är själva utbildningen då, grundutbildningen 1 timme och 20 minuter. Och avsikten är att bygga på sen med fördjupningar. Ja, nu ska vi se om jag syns i bild här också. Då får vi stå bredvid varandra. Tack så jättemycket. Jag tänkte på den där frågan då som vi hade med, från Lycksele, från Anna med återbruk av tjänstemobil. Vad skulle du säga, Karin? Vad är det som behöver ändras för att återbruk skulle vara möjligt? Eller att inte sitta med den frustrationen att här är en telefon och här har jag en behövande. Ja, jag förstår absolut frustrationen. Nu vet jag inte exakt hur det här avtalet var. Man får ju kika hur man har avtalat när man har köpt telefonen. Men man kan ju säga som så, det låter väldigt märkligt att en telefon, om den är värd 100 eller 1000 kronor och man får 10 kronor vid destruktion, då kanske man har avtalat tokigt. Så då måste man tänka sig inför nästa avtal. Mm. Men annars kan man säga så att är det så att man som kommun eller region har övertaliga produkter så får man ju
sälja dem för återbruk. Men det ska ju vara till marknadsvärde. För annars riskerar man ju att gynna andra. Att man exempelvis om kommunen skulle sälja en skola eller en fastighet till för lågt värde till någon. Så missgynnar man övriga kommuninvånare och någon blir gynnad om det blir för lågt värde. Men om man, och därför kan man ju faktiskt ta hjälp. Det gör man ofta med bilar. Det kanske är svårt att veta vad är marknadsvärde. Då finns det ju aktörer som hjälper till att göra en bedömning. Även auktionsverk och så. Så här skulle man kunna upphandla ett företag som hjälper till med det så att man kan sälja dem till återbruk. Ja. Och det du sa också om köpa telefoner som tjänst eller som tjänst, så behöver man inte belastas med att man sitter med luren. Nej. Så, till exempel. Och det är ett bra sätt att förlänga livslängden, att precis, ge ett incitament. Och jag såg en fråga i chatten, Lars, när ni gav er in på att ställa högre krav eller köpte högre prestanda och bättre batteri, alltså vad rör sig det om i tid, alltså livslängd? Har du någon koll på det, vad det ger liksom? Ja, alltså på de administrativa datorerna, det kollade jag upp här en dag, ligger på en snittlängd på 4,5 år på dem. Så vi har gått från 3 år upp till 4,5 år på dem. Och där är ju ambitionen att vi ska förlänga livslängden ännu mer. Så att vi håller på att titta på de bitarna just nu. Det var lite lagg här med ljudet, så det är ändå 3-4 år som ni kan utöka på hårdvara av datorer och paddor. Ja. Spännande. Jag tänker vi ska avsluta alldeles strax, men jag tänkte, du nämnde det väldigt snabbt, Karin, med det här med, är det bättre att kräva biobaserad plast än återvunnen fossilplast om man nu är inne på 90-gritty-nivåerna i sina upphandlingar? För det handlar ju om mål och värde. Liksom. Ja. Alltså, vad säger du på lång sikt, ja, kan det vara så? Mm. Det beror på vad det är för biobaserad plast och vad den har för klimatpåverkan. Men nu är det så att vi börjar ju inte från noll, utan där vi är nu i vårt samhälle så har vi en enorm mängd av plast. Och en stor del av den går till förbränning. Och det skapar väldigt mycket skadliga utsläpp. Så utifrån där vi är idag så kan det i många fall vara mer, ha en mer positiv effekt på klimatet att upphandla återvunnen fossilplast än annan. Ja, kniviga avvägningar som man känner att man behöver ha kunskap på fötterna. Liksom. Och då har vi den här kursen. Och jag tror vi får... ni såg länken... Jag vet inte om kanske Tove är snabb i fingrarna och kan dela den i chatten. Jag tror vi stannar där. Sista minuten är inne. Nu ska ni ta en 5 minuter här och så är det tillbaka till huvudsändning. Så då får ni rulla upp på listan där igen in i huvudsändning. Och sen så är det kvällsaktiviteten ikväll med från 19 här i KEO eller på Facebook med quiz och underhållning. Och imorgon så är det program igen 8:30, så uppsnack och expo innan. Och så ska vi få lyssna på flera talare. Och det här spåret imorgon kommer att modereras av andra och ha annat innehåll än idag. Så då får vi besök av Internetstiftelsen och hur man kan visualisera kring att nå sina mål på ett tydligt sätt. Så det är detta spåret imorgon. Jag tackar från Stockholm här och önskar er en fortsatt trevlig kväll och dag imorgon. Hej då!